Greta go under. E bora só. Nós com os lenhadão, ou sendo com os feta, sendo como tiboca, ou ficando a venda em gontilha, ideia fantástica. Papa, meu valido, vamos haver esta time isso aí. Eu falo, papa, mas foi só me que ruína, né? Tem dois livros, papa, só tem que entender. Tem que pôr a poder na permissão do líder. O Denison não é. Så att taket flyger upp för oss när vi kör. Vi ska ju återvinna pappret, vi ska inte sprida ut det. När jag var liten så slängde man allting. Det gick ju samma påse allting. Så är det ju inte idag. Den är fin. Jag tror att de andra... I andra galaxer, i andra system, det finns planeter, det finns människor, jag tror på den. Men vi bor här. Då vårt ansvar är här.